Jag tycker det är löjligt att skälla på. USA får perfekta betyg i alla såna här internationella mätningar om demokrati och såna här saker. Men du vill väl hålla med om att det är en rätt intressant skillnad att i Sverige får alla medborgare en lapp där det tar om vad de ska rösta och det här är ditt intyg. Och i några länder ska man gå och registrera sig. Därför och dessutom ta om vilket parti man... System. Vi har ju personnummer, ja, och vi har register. Men de gillar ju inte att staten ska, nej, ha kontroll på, nej, det. Därför måste man gå och registrera sig, för annars vet man inte vem du är. Sen finns det någon som tycker att man ska, så att säga, att det inte ska vara hur lätt som helst att rösta. Det finns liksom den typen av argument också, att det liksom ska vara högtidligt. Och vem skulle det gynna då? Ja, men det är ju det handlar om, men det handlar ju också om att hur man ser på röstningsförfarandet och demokratin och vad en röst innebär. Men jag menar, alla röstsystem har ju, som Fredrik är inne på, lite sina egenheter. Vi har ju också en massa knäppa saker som utjämningsmandat i Sveriges, ja, riksdag som faller ut lite sådär knäppt och så. Mm. Det är ju lätt att ha synpunkter på andras. Men däremot, så det som man tänker när valet är riggat eller inte, så tänker man väl mer på dess legitimitet hos sin egen befolkning. Och där är jag ju rätt orolig över vad som händer efter valet. Kanske inte att valet ska bli underkänt, även om säkert om det är jämnt någonstans kan de säkert ha någon liksom process eller så. Utan det är ju vad som händer med alla de här Trump-supporterna om de förlorar. Och jag tror som att han det här... också äggar upp vid varje, ja, rally. Ja, vid, alltså det känns ju som att det kan bli en utgång som är olustig om, mm, en vecka. Och som kommer att söndra och splittra långt efter det här valresultatet. Många av oss ser nog liksom 8 november som en form av slutpunkt, men jag tror att det kan vara liksom startpunkten, mm, på något helt annat. Ja. Det finns flera saker som man kan säga är problematiska med den amerikanska demokratin. Pengarnas inflytande är en sån sak. De håller också på vad man kallar för gerrymandering, dra om olika gränser för att det ska gynna vissa partier och sådär. Det finns flera saker som man kan ifrågasätta definitivt, men riggat är det inte. Det är också dessutom väldigt decentraliserat system, där alla delstater har sina sätt att sköta det hela, så en del klantighet har vi ju upptäckt i tidigare val. Det finns väl en risk för att det kommer klantas lite här och där kring det hela med maskinerna och sånt där. Men riggat, nej.